bara så du vet, jag är inte speciellt upplagd. Jag är trött, jag har haft en jättejobbig dag. Vill du ha någonting? Vanlig kaffe, tack. En vanlig kaffe, tack. Jag ville väl träffas för att be om ursäkt, helt enkelt. Det är okej. Ja, jag kanske också borde be om ursäkt egentligen. Jag kanske var lite väl brysk sist. Även om det var ganska dålig timing på ditt framträdande. Ja. Tack. Ja, det är han Alex som är pappan. Du kanske har sett honom på teatern. Katjas pojkvän. Och nu undrar du varför en sån fin tjej som jag håller på att prassla med min kompis pojkvän, eller? Ja, eller... Nej, ja. Du borde undra det. Jag undrar det. Grejen är att jag var tillsammans med Alex före Katja. Och ja, det var väl inte mitt livs stora kärlek, men... Jag hade ju något slags förhållande i alla fall, vi träffades och så. Även om det mest var för sexet, om jag ska vara ärlig. Mm. Och så... En dag så får jag höra på omvägar att... han har blivit tillsammans med Katja. Och det har han inte sagt ett ord till mig om. Inte för att vi hade någon så här jätteofficiellt förhållande, men... I alla fall, det känns väl. Så där faktiskt. Så då bad jag honom dra fullständigt åt helvete, såklart. Sen så såg jag inte skymten av honom på ett år, typ. Och så träffas vi ute. Och han säger att det är slut mellan honom och Katja. Och att han är singel. Och så då har vi då plötsligt någon slags affär i smyg. Ja, jag mådde väl ganska dåligt över det, såklart, men... Jag tänkte, för mig var det väl på något sätt som att det var jag som var först, då. Ja, men det här kanske inte är sådär jätteintressant för dig. Jo, men... Alltså, nej, jag tycker det är intressant. Du då? Vad är du för en filur som ringer på kvällen och vill fika? Har du inga kompisar? Mm, jag ville väl ses. Egentligen för att jag ville säga att jag tycker om det.